Hej, nu ska vi fortsätta lära oss lite av det ryska alfabetet. Vi ska nu fortsätta från bokstaven M till bokstaven C. C. Och bokstav M, det låter exakt likadant som på svenska. Som till exempel i mycket, många, många. Och det betyder mycket, mycket, många. Samma ord. N, det som ser ut som ett H, en N som är nu. På ryska ska vi ett litet exempel på ryska. Никогда, никогда, никогда. Och det betyder aldrig. O, oka, eller ja, ja, ja. Det är inte helt och hållet ett A, men det är A. Och det beror på ifall O är betonad eller inte. Ifall den är betonad så låter det O, som här. Skolka, skolka, skolka. Och det betyder hur många eller hur mycket. P, som i pengar. Pit på ryska. Pit. Och det betyder att dricka. R, det som ser ut som ett P är ett R, som är rik. Reka, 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 och det betyder flod. S, som i sak. Sunka, på ryska, betyder väska, en väska. Sån som tjejer brukar ha. T, timme. Tagda, tagda, tagda. Och det betyder då, som i tid, när man talar om det som hände då, det som hände tagda. O, det är inte U utan O, som i ost. Ostal, ostala, ostal, ostala. Och det betyder att vara trött. Ostal, ostala. F, som i firma. Nu har vi ordet firma på ryska, som betyder exakt samma sak som på svenska. Här har vi X, som är egentligen ett H, som är hemma. I ryska har vi ett ord som heter хозяин, хозяин, och det betyder ägare. T, t, som цепочка. Цепочка, цепочка, цепочка. Och det betyder kedja. Så här, nu har vi lärt oss en andra tredjedel av det ryska alfabetet väldigt snabbt. Och vi vet att vi ser att det finns väl en del likheter när det gäller ljud och när det gäller utseendet. De ser ganska lika ut. Det kan vara lite förvirrande ibland, men det gäller bara att komma ihåg att P är inte P utan R. C är ett S. U är ett O. X är ett H. Och H är en M till exempel. Som vi har gått igenom nu. Det gäller att läsa mycket. Öva sig. Och fortsätta lära sig. Anmäl er. Och följ. Vi ses.